en bil i Japan 2. En tråkig tennismatch står 15 lika. Aerobics-tränaren har ny trikot. Vi har inte någon tv, vi kan inte titta på Leif Loke Thorsson. Hur ska det gå? Vi har inte någon tv, vi kan inte skylla på Leif Loke Thorsson. Hur ska det gå? Nilsson heter Pippi Långströms apa. Alla måste rapa. Vi har inte någon tv, så vi måste hitta på vad vi ska göra. Vi har inte någon tv, så nu har vi hittat på att vi ska bara